vad? Det är snö! Kolla! Jag är så taggad på dagen idag. Jag ska ju på en liten second hand-runda. Fokus på kläder. Jag skulle vilja hitta något att ha på mig på julafton. Och sen så ska jag kolla på julgrejer. Så jag kan hitta någon fin dekoration eller liknande. Jag har inte bilen idag, så jag ska ta bussen dit. Och därför blir det också nog bara ett ställe, för det tar så himla lång tid att ta bussen. Men vi får se vad jag orkar. Men mitt första stopp blir i alla fall Pingstkyrkans second hand. Och det är ett jättebra ställe om man vill kolla på kläder, för att där är väldigt mycket kläder. Och sen så är också allting sorterat enligt färg, vilket jag tycker om. Innan jag sticker så ska jag bara få i mig lite frukost. Jag köpte ju en proteinbar igår som jag ska ha med mig, som jag kan äta på bussen hem. Får bli en liten kejsmacka. Jag ska ta med mig några påsar också, så jag har om jag köper någonting. Bussplatsen ligger faktiskt ganska nära, så jag ska bara ta mig till Pingstkyrkan second hand, där är det, PMU. Men jag är nöjd med min shopping idag. Jag hittar många fina saker. Det slutade med att jag köpte, jag tror det var 3 grejer. Jag ska visa dem när jag kommer hem. Men klockan har inte hunnit bli så mycket, så jag tänkte typ, jag ska nog hoppa av på Centralen. Och sen så tänkte jag typ gå en runda i stan. Bara för att kolla, för det är så fint när det är snö. Och man får passa på, för det är inte så ofta. Det här är min julklapp, men jag tänkte jag ska öppna den och testa den bara så att den passar, så att jag vet. Sen ska Sebbe få slå in den och sånt till mig. Där. Ska bara ta min gamla. Jag hoppas verkligen den passar, annars blir jag så ledsen. Den är så himla mycket smalare också, så mycket bekvämare att ha på handen. Ska du titta, Siri? Lukta på den. Så fin, jag dör. Titta. Det är vigselringen. Och sen det här är förlovningsringen. Den är liksom bara så här simpel och silver. Jag tänker att jag ska ha förlovningsringen först. Och sen vigselringen. Så att det blir så här. Jag ska ta en bild till Sebbe. För det är väldigt mycket finare med bara vigselringen. Hallå? I don't know. Ringarna är från Edblad. Jag älskar Edblad. Men nu så ska jag visa er det som ni nog är mest taggade på att se. Och det var det jag köpte på second hand. Alltså jag hittade så mycket kläder. Men tyvärr så var det några grejer lite små. Och sen så var det några grejer som jag inte tyckte satt så fint. Så det blev ingenting med det. Men den här köpte jag i alla fall. En svart kofta. Jag ska stänga den. Det bästa också med PMU är ju
priserna. Alltså majoriteten av kläderna är jättebilliga. Den här kostade 79 kronor. Så här ser den ut. Det är så här knäppning där uppe. Sen där nere är det lite så här volanger. Sen så köpte jag den här tröjan. Den hittade jag på herravdelningen. Den kostade 125 kronor. Och jag älskar så här utseendet på så här typ vintage boyfriend t-shirt. Ja, lite så den stylen. Så här lite oversize. Och den här var verkligen det. Och den är lite så här, alltså den är lite sliten. Så den ser ju liksom använd ut. Men det är det lite jag vill ha också. Och sen till sist så har vi den här stickade tröjan. Prislappen har gått av, men jag tror den kostade 69 eller 79. Så här ser den ut. Lite mer, solen lyser in. Lite mer färgglad med en ganska så tjock krage. Jag tänkte att den här är fin, alltså både nu på vintern. Den känns väldigt så här vintriga färger liksom. Lite kallare nyans, men jag tänker också att den här kommer vara jättesnygg på våren också. Den känns både vårig och vintrig. Och den var väldigt mjuk och härlig. Så det var det jag hittade på PMU. Jättenöjd med kläderna som jag hittade. Allt som allt så blev det 273 kronor. Tyvärr så hittade jag inga julgrejer. Och det var ingenting bland julgrejerna som stack ut till mig. Som jag kände att jag ville ha. Jag tror fall att alltså, jag hade behövt börja titta på det typ redan i oktober eller någonting. Det bästa har nog redan gått åt. Men det var väldigt skönt idag när jag var där i alla fall. För det var knappt några människor. Det var jag och några andra som gick omkring där. Så det var väldigt lugnt och behagligt. Och det gick verkligen att så här titta på allting. Och man behövde liksom inte så här trängas med andra människor. Så det var väldigt skönt. Och det var även lätt att liksom så här ta sig till provrummen och testa kläderna. Gud, vad trött jag blev nu. Jag tror att jag ska spela lite Stardew Valley. Ta det lite lugnt. Sebbe kommer snart hem. Och då ska vi äta middag. Och jag är så taggad för vi ska äta nudlar. Alltså jag har skrattat så mycket. Mina ögon har runnit och jag typ bara gråtit och gråtit och gråtit för jag skrattar så mycket. Men Selma låg så på min mage. Och så låg jag här och spelade Stardew Valley och så lyssnade jag på podcast. Och så var det en jätterolig del. Så jag började skratta som en jäkla dåre. Och alltså Selma blev så arg för liksom så här hela min mage bara så här hoppar upp och ner. Det var också ganska roligt. Titta på Selma. Hon låg på magen och hon låg så här. Hon bara skakade och hon bara hoppar upp och ner. Och så tittar hon på mig och ibland, alltså hennes blickar kan döda. Och hon såg så jävla arg och irriterad ut. Hon bara tittade på mig precis som, kan du sluta skratta? Och så började jag skratta ännu mer. Det var typ så här i 3 minuter som hon bara låg på min mage och bara bum, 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 bum. Sen till slut blev hon så jävla trött på mig så hon gick. Stackars lilla katt. Det var i håret. Jag vet inte. Nej. Eller hur, det ser jättekonstigt ut. Var är svansen, Siri? Var är svansen? Ska jag göra en snabb haul för dig nu? Ska vi visa? Ser du svansen? Kolla, råttsvansen. Råttsvans? Man ser ingenting. Det är inget hår. Vad gör vi? Varför drar mamma dig svansen? Det gillar inte du. För att det inte är något hår. Nej, vad elak. Okej. Ja. Tröja. Mm. Ja, men vad är det för råttsvans? Siri, vad är din svans? Har du tappat? Hon hade ju svans igår. Ja. Var är håret? Ja. Men vad fan har håret tagit vägen? Ärligt. Det är borta. Det ser jättekonstigt ut. Hon fastnade inte något. Det är öppet in dit. Vem har öppnat? Det är hon som har öppnat för sämreläget hos mig. Ja, det var öppet i morse med henne i övergrupp. Ja, hon vattar in. Men hon fastnade inte något med svansen och dragits av eller något. Jag vet inte. Svart sån här kofta. Ja, men det var ju synd. Mm. Och till sist. Ja, en jumper. Stickad tröja. Nice. Men det var bra. Hej. Alltså, vad har hänt? Alltså, kolla på Siri svans.
Alltså hon hade päls på svansen igår och idag så såg det ut som en råttsvans. Nej, alltså Tora, nu är jag orolig på riktigt. Alltså det är sådär, ska det inte se ut. Nej. Hon har ju säkert länge att hon sovit i någon av lågorna här. Med kläder. Ja. Det tycker hon om. Fast det ser ut som hon blivit av med allt hår. Var är din svans, är det? Jag tyckte inte det såg ut så innan, för vi var ute på balkongen och lekte och då hade hon en svans. Ja. Den är inte blöt, men det kanske är som den har lagt sig efter hon har tvättat sig. Ja, okej. Okay. Ja. Så jag ska visa er hur jag gör mina nudlar. Och jag ska faktiskt testa en ny sort idag. De här. Hot and spicy. Så en skål. Lägg den. Och sen bara hälla kryddan på så här. Sen är det bara till att koka vatten. Och så är det bara till att hälla på vattnet. Jag tar ändå en del. För att jag vill ha ganska mycket liksom vätska. Jag kommer även ta lite misopasta. Och så är det bara till att blanda ihop allting. Och låta nudlarna bli mjuka. Jag gör Sebbes nudlar i kastrullen på ugnen. För att han tycker inte om att göra så här. Han vill ha dem kokta liksom. Men jag gillar att göra dem så här. På jobbet idag så hade vi julmarknad. Så köpte jag sån här chokladskiffel och Rocky Road. Och så har jag också ett presentkort. Kul. Ska vi smaka chokladskiffeln? Ska vi dela på en? Ja, kanske kan jag. De var ganska stora. Ja, nu ska jag äta med. Ja, de var jättestora ju. Mm. Men så nice ut, tyckte jag. Mm. Tror du han? Ja. Så nu har nudlarna så här löst upp sig. Så ska jag lägga till andra. Sojabönor. Så sjukt gott. Så jag tar några stycken. Sen ägg. Som jag delar på mitten. Och så lägger jag i. Så här är Sebbes med kyckling. Och där är min. Så mycket snö har jag kommit. Jag vet. Jag vet inte då. Men jag sa att jag åker. Nu är det snacks och klock. De har jag köpt på Lidl. Där har ni. Mums mums. Sen har vi oliver. Jag är besatt av de här. Det är de här som jag tycker är godast också. Nu. It's fine. No problem with the song. It's the fact that he's dropping F-slurs while listening. Yeah. Just a little.